Välkommen till Heliga Kors kyrka och årets kröning av Ronnebys Lucia. Vanligtvis så skulle kyrkan ikväll varit fylld av människor. Men nu får vi möta Lucia och hennes tärnor digitalt. Mitt i vintermörkret så kommer hon till oss med sitt följe. Och vi får lyssna till julens mest älskade sånger och texter som vill förmedla julefrid, gemenskap och kärlek. Och vi kan känna hur värmen sprider sig i kropp och i själ. Luciaföljet, de kommer med ljus, de kommer med hopp. Och lyssnar vi noga till flera av texterna så hör vi att de bär bud om honom som är världens ljus. Och i Johannes evangeliet så kan vi läsa: och ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Och Bo Zetterlind skriver: låt inte mörkret hindra dig att söka ljuset. Och när du funnit det, låt andra se, pröva och övertyga sig. Vill du att ljuset ska leva, tänd då hos andra samma längtan. Tänd frimodighetens ljus i rädslans mörker. Tänd rättens ljus i korruptionens mörker. Tänd trons ljus i förnekelsens mörker. Tänd hoppets ljus i förtvivlans mörker. Tänd kärlekens ljus i dödens mörker. Tänd ljus. Thank you.
Varje år i december visar sig en Lucia med ljus i hår och sång och musik tillsammans med sina tärnor. Så även i år 2020. Trots att vi lever i dessa konstiga tider. Men tack vare samarbetet mellan Svenska kyrkan, Ronneby kommun och Studieförbundet Vuxenskolan i Blekinge så kan vi sända Lucia digitalt. Ja, vi lever verkligen i konstiga tider. Det är mörkt ute. Dagens ljusa timmar blir färre och färre. Och vi lever mitt i en pandemi där vi inte kan träffa nära och kära på samma sätt som tidigare. Vi får inte kramas. Vi kan inte umgås med vänner och bekanta så som vi är vana att göra. Och vi ska hålla avstånd och sprita händer. Något som gör att det kan kännas extra tungt och mörkt. Dessutom så finns det krafter i vårt samhälle som motverkar traditioner som Lucia. Men då kommer hon, vår Lucia, med sina tärnor. Med ljus, med värme och med glädje. Det kräver mod och styrka. Den som uppträder som Lucia gör det aldrig för sin egen skull. Hon gör det för andras skull. Det är ett hårt jobb att vara Lucia. Att hela tiden sätta sig andra före sig själv. Att vara ett Lucia är ett uppdrag som man inte kan utföra om man inte verkligen tycker om att göra andra människor glada. Lucia är en kvinnlig förebild, inte för att hon är ljuv, utan för att hon tar plats med sitt budskap. Det är ett inkluderande budskap. Lucia sprider ljus för alla, oavsett religion, kultur, hemvist eller språk. Och det här budskapet handlar om att varje människa är en medmänniska. Att godhet finns och att allting inte är relativt. Att vi får misslyckas, att vi får vara svaga, men att vi alla har ett ansvar för att ta hand om varandra. Det är med stolthet och glädje att jag som ordförande i Studieförbundet Vuxenskolan i Blekinge härmed kan kröna dig till årets Lucia 2020 i Ronneby, Tova Eriksson. Se hur Lucia med tusende tärnor fyller vår sol med levande ljus. Sänd som en stråle bland himmelens stjärnor, ljusets brud. Bländande skön under kronan hon lyser, får oss att lyssna. Varför i mörkaste vintern vi hyser